Ja, vad säger man? Ja, det är vackert som man blir tårögd. Det är helt fantastiskt och jävla vackert här. Och här är bara jag. Här är absolut ingen annan. Det är bara jag. Helt otroligt så jävla vackert här. Man kan följa den precis hur långt som helst. Den rinner upp ovanom bakvattnet. Uppe i Åkersjön rinner den uppe från fjället och ner. Ja, det är otroligt så vackert. Ja, jag släcker igen. Ja, tack.